بسم الله الرحمن الرحيم. شين سلام سلام. صاد صاد. صاد. نعم سبش دنها صاد. صاد. تا. دنها نعم بريوم. فون صاد. صاد. سن ضاد. ضاد. تا. انت تا. تا. Okay, masukkan tu hak to naik to. Okay. Yes, next ta. Zo. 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 Precis, tungan ut, okay? Och kallar det för chock också, okay? Okay. Yes. Zo. Zo. Nästa. Det är sådbe. Sådbe. Nästa. Tåbe. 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 Då tar jag tjock och bär inte tjock, okej? Bra, nästa. Tåbe. En gång till. Dod elif. Dod elif. Nej, den här. Dod elif. Dod elif. Dod. Den här. Dod elif. Dod elif. Dod elif. Elif. Precis. Nästa är Zod elif. Zod elif. Precis. Amen. Ain. Ain. Good. Ain. Ain. Hamza. Hamza. Good. Nej, den här en gång till. Ein. Ja, eins. Ja, eins. En gång till. Ein, den här är ein, okej. Okay. Röd och sen grön är z. Eins. Robert, jag hör ingenting. Halloj. Eindra. Nej, innan den. Den här. Einze. Einze. Bra, sen nästa. Som du sa. Eindra. Eindra. Bra, nästa. Ja, den är blå. Det är precis som den här. Den här blå. Blåa. Den här är samma sak. Det är sad. Sad. Ein. Sad. Ein. Sad. Ein. Sad. Ein. Sad. Ein. Sad. Ein. Bra. Nästa. Good. Dot rein. Dot rein. Good. Ba. En gång till, den här. Ba. Ja. Rein. Nej, inte rein. Det finns ingen punkt. Ba ein del. Ba rein del. Ba ein del. Ba rein del.
inte groin, ein, ein. Groin är nästa. Här är groin. Där finns ju punkt. Men här finns ingenting, okej? Okay? Det är bara alltså utan punkt. Så ba, ein, del. Ba, ein. Ein, ein, ein. Som här. Som du läser här. Det. Ba, ein. Ba, ein, del. Ba, ein, del. Ba, ein, del. Ba, yes, ba'ain, ba'ain dal. Den här. Vi läser den här. Rabia. Inte roin. Roin har ingen punkt. Här finns... Ain har ingen punkt, okej? Okay? Jag är också själv förvirrad. Så, ain har ingen punkt, okej? Okay? Den här läser vi. Ba... Punkt ner. Ein, ingen punkt, okej? Okay? Finns ingenting där, okej? Okay? Ein. Ba, ein, del. Ba, ein, del. Yes. Ba, ein, del. Ba, ein, del. Bra, en film. Ba, ein, del. Ba, ein, del. Bra, och sen nästa. Väl. Ja. Ta roin väl. Ta roin väl. Bra, en till. Ta roin väl. Ta roin väl. Bra, nästa. Hamza alif. Hamza alif eller hamza. Hamza. Precis, nästa också. Hamza. Ja. Hamza. Good. Och sen den här. Kaf. No, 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 no. Inte kaf. Kaf har ingen punkt. Kaf har ingen punkt. Det finns ingen punkt på kaf. Här finns ju en prick. Det är fä. Fä. Fä som fätiha. Okej? Okay? Yes. En gång till. Fä. Fä. Good, mashallah. Så nästa gång försöka träna upp och ner, okej? Okay? Alla rader från shin och sen går ner shin dha ghain ba ain dal sen sin lam sad ba hamza ta ghain dal sen hamza ain za ta ba shin lam sad dad alif غين را همزة همزة صاد عين ضاء ألف ضاد سن طاء عين ضاد غين سن سيستا من انت منستا فا اوكي شي نسي ابترنا كنا نسي مسونا كنا ان شاء الله ريولي اوكي ان شاء الله Inshallah. Inshallah, bagla.